Hej allihopa, välkomna tillbaka här på kanalen. Idag blir det lite annorlunda video. Jag tänkte nämligen säga att jag ska ta en paus nu från YouTube. Vi kommer ses igen den 4 eller 5 juli igen. Tanken för jag ska vara iväg, jag ska åka till Blädingen från stannat från 1 juli till 4 eller 3 juli. Kommer jag stanna där? Så om jag kommer stanna till den 3 juli, då blir det liksom jag kommer tillbaka på YouTube den 4. Men om jag stannar till den 4 så blir det den 5 jag kommer tillbaka på YouTube. Så jag kommer stanna 3 eller 2 nätter där. Ja, vi får se om jag stannar till den 3 eller 4 juli ibland. Det får vi se. Vad jag känner är bäst. Jag tror jag kommer stanna till den 3. Jag kommer tillbaka antingen 5 eller 4 juli. Då är vi tillbaka på kanalen. Men jag kan testa och ladda upp och se om jag kan ladda upp när jag blandar in. Annars så tänker jag ha liksom chill när jag är ute ibland och hjälpa mormor och morfar lite med så. Hitta på annat så jag kanske inte kommer lägga upp på dagarna. Jag tror inte jag lägger upp, jag ska ta och vila lite i hjärnan och hitta på annat som inte har med digitala saker att göra. Lite så här man gör förr typ, lite annat lunda och så. Kanske titta lite på YouTube på telefonen, för då får jag en ny surf snart. Ja. Yes. Så 4 eller 5 juli så ses vi nästa gång. Så vi ses inte imorgon, vi ses inte imorgon. Kanske dagen efter jag och, eller så ses vi dagen efter er. Ja, vi får se. 4 eller 5 juli så kommer jag tillbaka. Jag kan lova vilken dag de blir. Nej, 4 eller 5. Jag lovar att jag kommer tillbaka någon av de dagarna. Då får jag tacka för att ni tittar på videon. Gilla, kommentera, prenumerera, se på ringtonen deras, så missar ni aldrig nästa video. Och efter de dagarna, så nästa gång vi ses har jag nya brillor nästa gång vi ses. Ja, det ska bli sjukt roligt. Då får ni se mina nya glasögon. Plus att jag är tillbaka på YouTube. Visa mina nya glasögon, hashtag 3. Plus jag är tillbaka på YouTube. Kommer videon om det nästa gång vi ses. Ha det bra, fram till dess så ses vi 4 och 5 juli. Ha det bra, glad sommar, hej då!